Maria Törnqvist har Rolex Speed i dagens dubbelavdelning 2. Hur känns det? Nervös. Hur är Rolex då? Rolex mår också bra. Han är också lite nervös idag. Får se om det är bra eller dåligt. Är det alltid lite extra just när hästen startar och så blir det V75 dessutom? Ja, egentligen. Det är nog mest att det är hemmaplan och V75 som gör att man är lite pirrig. Hur känner du dig inför loppet då? Ja, han värmde bra och det är en bra början i alla fall. Så får vi se. 1640 meter. Hur har han gått på det tycker du? Ja, han startat på det. En gång kanske. Och då blev det galopp. Inte i mer regi. Jag tror han kommer gilla korta häcken. Det är bara med magkänsla jag har. Startsnabbheten, hur är den? Det vet jag inte. Alltså, det får Örjan bestämma, höll jag på att säga. Lycka till! Tack!